Jag ser ju på er som sitter, jag är ju lite bländad nu, men jag ser ju er som sitter nära. Att nu visste ni om idag att ni skulle på revy och så har ni klätt upp er och gjort er lite fina. Och vi grabbar tycker det är jädra trevligt vad jag säger att ni gör. Jo men ni är det säkert, om jag ser, ni är ju jätte, du är jättefin. Jättefin. Ja, vad heter du? Ragnar. Ja, men det kan vara glasögon också, det kan det vara. Men Hilda, om Hilda har en läkartid klockan 4, då börjar hon sminka sig klockan 2. Det är säkert. Och om hon ska till tandläkaren, då går hon dit krigsmålad. Och jag tycker det är konstigt, för jag ska tala om för Hilda har ett komplicerat förhållande med sin tandläkare. Jag tror det är tandläkarskräck, jag tror det. För han är fan med livrädd för Hilda. Så det måste vara det. Och det kan man ju förstå när hon är krigsmålad och han ska in med slangar och skit i käften. Det är ju obehagligt. Och jag gjorde bort mig häromdagen. Ni vet, Hilda satt och sminkade sig och har ett litet sminkbord sådär. Och jag skulle skoja med henne, för jag är som alla andra grabbar. Jag är så skojfrisk. Och jag kom utifrån och kom in och jag gick och nynna och tralla. Jag var glad, vad fan. Jag kom ju från hönshuset. Och så knuffade jag till på Hilda och sa: sitter du lilla Hilda och sminkar dig nu igen? Ja, så. Vad menar du med det? Ja, så inget särskilt. Jag bara tänkte, du kanske har något himligt möte med din tandläkare. Nej, så jag ska till gynekologen. Va? Du behöver väl för fan inte sminka ansiktet, så jag, om du ska in på underets behandling, va? Det räcker att du kammar mittbena där det behövs, sa jag till kärringen. Åh, jävla vad arg. Hon blev så förväskad. Och hon for upp, vet ni, och sa: du Hjalmar, du är sexistisk. Du är en kvinnomotståndare. Du är en bakåtsträvare. Vet du vad du är, Hjalmar? Du är ett gubbsläm. Och det vill ju ingen gå känna sig som, ett gubbsläm. Det är inte roligt. Jag tänkte, jag måste säga förlåt. Så jag tänkte, jag köper blommor. För det brukar fungera om jag köper blommor. Och de hade billigt på Konsum tulpaner. 5 för 15 kronor. Det är för fan inget att tala om. Jag kom hem med blommor. Tror ni det blev bättre? Nej, det blev ännu värre. Du vet, Hilda, hon bara varvade upp. Hon såg mig i dörren och bara sa: hörru du, ta hit de här blommorna. Jag vet nog varför du har varit iväg och köpt blommor. Det är för det klumpiga du hävde ur dig igår. Och så kommer du hit med blommor idag och så tror du att jag ska lägga mig med bena i vädret. Ja, vad fan, sa jag, har vi ingen vas?